Beskriv din låt i tre ord. Mäktig, äkta och kärleksfull. Vad är det sista du gör innan du går ut på scenen? Jag kollar om jag har kvar min röst och så andas jag väldigt mycket. Röstade du på någon förra året och i så fall vem? Jag hade velat rösta men jag gjorde inte det. Din låt, var den skriven för Melodifestivalen? Nej, den var skriven för min skiva. Okay. Så det var, man kan säga att min mellolåt är resultatet av det vi jobbade fram under hela året. Mm. Vad är din favoritsvordom? Jävla skit. Vad är ditt favoritgodis? Jag äter inte godis. Inte alls? Inte nu, eller jag har inte gjort det på väldigt länge. Men annars är det en fet smörig chokladkaka med mintkrokant. Har du någonsin kysst en kille? Absolut. I vilket sammanhang? Alla sammanhang typ. Alltså, alla polar. Alltså, när jag är glad så kan jag göra typ vad som helst. Du har valt, varför har du valt låten du går in till på lördag? Ja, alltså jag har fått höra att jag ser ut som en tjej rätt mycket i många sammanhang. Framförallt under min medverkan i Idol så fick jag liknelse med många brudar. Så Lotta Bromé bland annat. Så att, men det är inte bara därför. Det handlar också om att jag älskar att Aerosmith och Dude Looks Like a Lady typ sen gymnasiet. Jag älskar rock. Det är min andra bag liksom. Du har gått ner rätt mycket i vikt sen du var med i Idol. Är det liksom planerat? Var det beräknat? Alltså det var inte bara beräknat för mig, utan det var jag som kände att jag ville må bättre inuti mig själv, inte utåt. För jag har ändå alltid varit ganska självsäker om mig själv och trott på det jag gör. Så att det har väl mer varit en grej, så att jag orkar stå på scenen och orkar och bara stå och bara kunna vara stark i sig själv. Och det gör träning skitbra med liksom. Man mår bra. Vilken är din favoritkroppsdel? Alltså, den är rolig. Bra fråga. Vad ska man säga liksom, för att låta ödmjuk och bra? Liksom? Nej, men jag gillar mina ögon. De är snälla. Vad ska du ha för några kalsonger på lördag? Jag har ett par jag köpte i Turkiet, så här billiga i Alanya, som är assköna. De bara är så här perfect fit liksom. De kommer jag ha. Jag har typ två olika färger. Det är blått eller vitt som gäller. Om vi ska bjuda dig på något i baren, vad vill du att vi ska beställa då? En stor stark. David Lindgren har frågat en fråga till mig. Som lyder: vem är din största idol? Och min största idol är min pappa. Det vill säga, fader banan. Blir du helst tacklad framifrån eller bakifrån? Alltså jag blir nu tacklad. Menar han tacklad nu? Eller vad menar han liksom? Framifrån.